fan händer? Oh fuck, alive! Oh! Oh! Ja! Bra! Farmor går! Nu så! Adams äventyr! På port 2700 bla bla någonting. Ja. Och äventyret börjar om 5 sekunder. 4. 3. 3. 1. Håll i hatten. Oh, chapter 2, Attack of the Goblins. Ja, jag skippade tutorial. Damage! Smasha! Taste it, bitch! Oh. Take it, nigga! Take it! Eld, sten. Luft. Ja. Sten. Eld. Nej. Ska vi döda den här killen? Nej. Vad? Du lurar min fru! Meteor shower. Fuck yeah. Vad är det där? Ah! Ah! Oh, akta, stå inte där! Stå inte där! Oh! Nej! Vad fan gör jag? Åh, jag dödade mig själv. Åh, sådär, tack. By the power of light! Nej, jag vill inte stoppa. Adam! Vänta. Magix. Meteor shower. Eld, sten. Luft, sten, eld. Okej. Ja! Adam! Eld, sten, oh. Luft. Nej, nu fattar jag, vänta. Eld, sten. Luft, sten, eld. Nu. Oh shit! In här. Låt honom! Vad fan händer? Jag har in här. Here it comes, nigga! Jag var inte så imponerande. Nej! Hur är det så? W-A-mellanslag. Aw, yeah! High five! Aw, yeah! Där har vi det. Jävlar, där har vi det. Aj, fan. Oh, fuck, man. Åh, nej. Nej. Vad fan. Nej. Jesus. Alltså, det här funkar ju faktiskt. Och just det, Somalia! Ta dem! Svär då? Oh, that's what she said. Ja, det var. I'm helping! Attackera mig, vänner! Tack. Det är
lugn. I'm helping. Alltså den riktiga I'm helping är ju... I'm helping. You can help, Phil. You be a help. Dabba de hö. Döda mig igen. That's right. Ah! Vad hände? Stod du på en bomb? Ja. Det här spelet är för svårt för oss. Åh, jösses. Aj! Åh, jösses, fitta! Åh! Nu kommer han igen. Jag fattar inte. Ah! Det är så helping! Det är så...